Hej och välkomna ska det vara till ett sprillans nytt avsnitt här på min kanal. Hej Softis, jag vinkar dig i traktorn där borta. Ja, jag vinkar tillbaka. Hej, hej. Ja, vänta, sitter du ens i den traktorn? Nej, vilken? Den blå. Nej, den gröna. Den blå köpte vi i sist gång. Ja. Riktigt fin traktor. Skitdålig på att vända. Ja, det kände jag förut när jag vände. Den är till och med dålig manuellt att vända med. Är den? Ja, jag tycker den är lite halvjuckad, ja. Ja, okej, ja. Not gonna lie, not gonna lie. I am no liar. Ja, workern gillar den inte i alla fall. Inte när den ska vända så här ofta. Nej. Det blir lite framtida jobb. Vi har ju rapsolja och bröd på schemat idag. Mm, ja, det är alltså, ju en god kombo. Det är ju never ending jobb story på våran farm här. Vi måste ha cash money cash, va? Ja, vi hade ju rätt mycket pengar där sist. Ja, men sen köpte vi den blå traktorn. Ja. Och sen köpte du en sidor. Nej. Nej, det gjorde du inte, men du hyrde så det var 8000 bara pop borta. Ja, men vi köpte den här gröna traktorn också. Ja, just det med. Det var ju, hade vi 1 miljon? Eller hade vi 800-900 000? Ja, 800 tror jag i alla fall att det var. Ja, det var sjukt. Utan några lån, 800-900 000 plus. Och nu 137 kronor. Tusen. Nu blir det ju inte riktigt såna pengar här. Men till din glädje. Ja, åh gud, vad glad jag blir nu. Ha? Så har jag satt på storing så vi kan manuellt sälja grejerna. Åh, kul! Vad roligt du ska tycka att det är att jobba med palllyften sen då. Jag har inte kopplat in ratten. Nej, det är det jag menar. Då tycker du inte att det är så kul. Då är vi älg. Det var mjölk åt folk. Ja, i burk. Fan, vad har hänt med min FPS, säger jag. Kolsyrad mjölk i burk. Fy fan, figgen! Ja, testa det. Gör en video. Fast det måste de ha gjort den, tror jag. Det måste. Men finns det inte så här bottler? Det kan man väl köpa som på glasflaska? Det är mycket och få i en burk, det tror jag inte man kan göra hemma, men en flaska. Alltså, jag skulle gissa på att det finns. Nu ska vi se här, cultivating, fertilizing. Här har vi en god fertilizer. 6 000, 5 000, 5 000, det är väl 15 000 och de ligger bredvid varandra, mannen. Jag tar dem här. Ja, men vad fan, tar du dem? Vad många fertilizing då? Ja, och de ligger bredvid varandra och alla, det är bra med pengar på alla. 5 000 plus är på alla. 9 till 11. Alla är på andra sidan åker, var det inte så här, men 11 var ju lite ensam där. Ja, lite som dig då. 11 är ju det sämsta fältet. Ja, men vi har väl inget val nu. Det vi fick ta det vi får. Ja. Oh, ja, nej. Jag sitter här och håller full koll. Mannen, jag är på fel. Jag försöker plocka upp fertilizer åt fel håll här. Jaha, det går inte. Anledningen till att jag tar lite fertilizing-uppdrag här nu är för att det här är ett stort projekt, vad gott folk. Det här är ju i alla fall en timme. Innan vi är klara bort här idag så är i alla fall en timme borta, tror jag. Mm, ja, tror jag. Vi har ju precis sått här. Kanola på detta fältet. Kanola på det här fältet framför mig. Vi har till höger om mig här borta så är det... Vad kör vi där? Oh, vad kör vi för någonting? Havre, ja. Havre bra. Havre bra. På det fältet. Så de här två ska bli rapsolja och det fältet där borta som är nummer två, tror jag. Ja, oat havre för alla till frulle. Det såg jag. Ja. Det ska bli bröd. Det ska bli bröd, ja. Oh, jag bröd. Tror inte det blir några supermängder med bröd. Nej. Det där fältet är inte jättestort. Nej. Det är ganska lite till och med. Men, ja. Men det ger mer än en grej att sälja. Så vi ska sälja olja, vi ska sälja bröd och sen har vi ju faktiskt mer kläder att sälja sen. Gud, vad gött med kläder. Kläderna är ju väldigt, väldigt trevliga. Det är sjukt bra pengar dock. Man kanske faktiskt skulle sikta på en till fårhage och en till spinnery. Ja. Det skulle för det, vi ju... Det går åt så väldigt mycket av det för att göra en liten mängd kläder. Mm. Tänker ni kanske säga gott folk, Whippet, vart är din kamera? Ja, det är, jag glömde den. Den är överhettad. Nej, den är faktiskt inte ens påsatt. Jag har glömt det totalt bort den idag. Så att det blir ingen kamera idag, gott och folk om. Nej, men det gör det. Nej, och positiva är ju att ni ser mer utav skärmen och mindre utav mig. Och det är ju tacksamt.
Det är ju väldigt trevligt. Ja. Det är inte så jag har det oftast. Jag kanske alltid borde göra nu så att folk slipper att se en gammal gubbe som sitter och spelar spel och kanske blir lite mer intressant att kolla på mina YouTube-videos. Vad det här ser kul ut. Och kolla på den jävla. Nej, fan. Ja, låter som att det är någon ung som spelar. Det här vill jag se mer av. Ja, men jag låter ganska ung jämfört mot hur jag ser ut, kan jag tycka. Alltså, jag låter ganska ung om man jämför hur jag tycker ut, bara ser ut, bara. Tycker du inte det, bara? Nej, det gör jag inte. Åh, gud, vad kul vi ska ha det nu, då. Varför försöker jag låta ung med Stockholmsdialekt? Folk är unga i sinnet i Stockholm. Ja, just det är bara Stockholm de unga. Gott folk, vi tar en liten paus här nu och så återkommer vi när det har hänt lite saker och ting här på gården. Nej, men då var den här rackaren full då. Nej, men god dag. Softies, välkommen tillbaka. Tack så mycket. Vad har vi gjort för någonting? Jag har egentligen inte varit borta. Vad vi har gjort? Ja. Jag har stått och glott. Ja, jag var lite mer engagerad nu. Vad har vi gjort då? Nej, men vi har ju fertilizat här. Vi har fixat skördar igång. Vi har tömt Aron lite och vi är i full rulle här. Ja, lite så faktiskt. Men, det är alltså att titta på stream samtidigt. Vilken stream kollar du på? Jag kollar på Claudia som spelar Fortnite. Ja, men sluta kolla på streams när du spelar i video. tänkte säga det. Alla de fertilizing-uppdragen avklarade och färdiga. Vi har fått in Kishmanne för dem i alla fall, så det var nice. Det syns inte. Nej, det gör det inte, för att vi hyrde ju den här sidan för typ 8000. Så det var 8000 som försvann där. Men det hade ju redan dragits när du drog igång dem. Nej. Nej. Men vad fan, vart tog de pengarna vägen då? Jag vet ju inte. Nej, det vet ju inte jag heller då. Nej. Uppenbarligen. Vi hade inga kvar heller. Nu var det jättelite uppdrag. 7 stycken. Totti. Ja, hur då? Ja, det är så spelet funkar. Hur är det ens möjligt? Ja, det var nästa 13.37. Ja, det var det ju dessvärre inte då. Det var 137.337. Ska vi se. I saw it! Men varför är det bara 3 uppdrag här plötsligt? Eller 7 uppdrag menar jag? Jag vet inte. Jag har haft 0 någon gång. Det är ju svin lite. Ja, 0 är inte alls många. Men du, kolla här, 12 000 för den där. Ja, det var sugar beats, ja. Okay. Ja, men det är ju så. Ja, men vi har ingen... Om du lånar grejerna för 967 kronor, 62. Ja, det är sant. Så sätter man bara skiten på kör och så får vi mängder pengar. Ja, 12 000. Jag skulle vilja säga att det är det. Så blir det ju inte. Nej, fast 12 000 tackar man ju inte nej till. Skulle du tacka nej till ifall någon kom bara här? Ta 12 000. Ta 12 000. Nej! Oj, tog du utan grejer? Ja. Ja, då kan du ju fimpa där bara. För vi har inga traktorer till övers. Det var dumt. Ja. Det var ju... Du tackade nej till 12 000. Jag tackade alltså nej till 12 000 där. Ja, då tar det här. En bra titel. Käften. Då tar jag den här med sojabönor istället då. Ja, det var bara det kan du göra. Hälften av pengar. Skulle du tacka nej till de pengarna? Nej, precis. Nej. 6 000 är också ganska gött. Det är ju ändå 6 000 euro, va? Dubbelt så lite. Hälften så mycket. Ja, det är båda delarna faktiskt. Det är ju dock nästan 60 000 kronor. Ja, det är mycket pengar där. Så att jag hade ju inte tackat nej IRL för det. Någon kom med sin öppna hand och bara, här, varsågod. Ta mina 60 000, din skitunge, hade de sagt till mig. Och då sa jag så här, ja tack. För du är så jävla dålig på att komma tillbaka efter ett klipp. Så får du dem så du kan gå på läger. Ja, du är så ung som sitter och spelar in YouTube-videos. Det ser jag, för du har ingen kamera. Ja, jag ser det, för ingen kamera. Exakt. Jag hör ju på din unga röst att du är ungdom. Det hörs faktiskt inte. Du pratar som en farbror ibland. Unge vippigt. Unge figgen. Unge. Nej, nu fy fan, det var ett påhopp du. Ja, det var ett påhopp. Det var ju... Wow. Så får man ju inte säga. Nej, det får man faktiskt inte. Det var onödigt kan jag tycka. Ja. Lower sidor, B. Gud vad lite havre det blir. Havre bra. Det blir typ... Fan, inte ens 30 000 liter. Lower sidor. Väldigt lite havre. Så, får den stå och jobba här då? Nu har du ställt en kärra mitt på rutan här. Ja, men det är ju för min ruta. Du har en egen ruta. Men varför har du ställt den där?
Jag planterar den där medan jag lånade traktorn. Mm. Jag tog traktorn och den här sidmaskinen. Såaren, såsen. Jaha, du tog det? Ja, varför inte? Ja, varför? Du menar att jag skulle låna saker? Ja. Det kostar ju pengar det. Knappt någonting. Nej, det kostar ju inte, man får ju bara mindre betalt. Jo, fast jag tänker att det är ju dumt när man... Tänker jag, det är ju dumt nu när man har saker. Jag menar, det är därför vi köper saker, för att vi ska ha sakerna. Ja, så är det ju. Men vad jag menar? Tänker att det behöver kanske användas här också. Men jag använder det, nu missade jag en liten fläck här. Ja, men det gör inget. Men jag hemma här menar jag på gården. Tåget. Maja, tåg har jag fan inte introducerat till Theodor än, tror jag. Tåg? Jag tror inte det. Varför skulle du ha gjort det? Det är jättekul, det ser man ju på TikTok, han som tycker det är så kul. Ja, han ja! Jag med GoPro'n. Ja? Ja, han är ju dock inte en bebis. Nej, det sa jag visserligen inte heller, men... jag tänker man har olika intressen i livet. Jag sa att tåg var kul, sa jag. Ja. Nu kommer jag missa en stor bit här också. Nej, Whippet. Jag sa att apor var roligt, men det dög inte. Alltså... Djur är roligt för bebisar. Ja, men djur överlag är väl kul för bebisar, kan jag tänka. Ja, precis. Ja. Det kanske du skulle ta och introducera. Ja, men vad gör min traktor nu? Jag vet inte vad du pysslar med. Varför åker han så snett? Han har ju fan druckit på jobbet. Hallå? Ska jag se här. Men, ja, det står men, fan med en vodkaflaska här. Vad sa du? Jag stod nog skevt med traktorn, tror jag, när jag drog igång. Ja, då blir det fel. Det där fältet är inte rakt. Nej, men det är rakare än mitt huvud. Mm, det är mina ögon. Du, by the way, hur ser våra harvesters ut här då? Ja, det, den ena är tömd. Han är inte jättesnabb. Den andra orkar inte tömma, för då stöter kärra i vägen. Nej, men det är ju, den är ju 60% bara, så det är inga konstigheter. Nej. Ja, det är att vi hinner. Goda smaken skulle. Skit. Ja, just det. Ja. Jag tror att det som tar längst tid med den här dock, det är det här jävla vändandet hela tiden. Ja, just det. Du har den blåa nu också, ja. Ja, det var inte det jag tänkte på. Men den här harvesten. Ja, alltså harvesten. Ja. Men den är inte lika seg som blåa traktorn, väl? Nej, det är den inte. Vi borde göra om de här fälten. Ja, vad gör du nu? Sluta backa, håll på det. Bara tuta, kör. Det borde vi göra. Cut and go! Honk and drive. Honk and drive? Vilken knapp är det på nu då? Ska vi se. Det vet jag fan inte. Nej. Varför kan man inte bara få... Är det O, tror jag? Nej. Noll. Nej, kanske. O är pipa ut. Men! Det är säkert någon av siffrorna. Fast du är moppering här på hjärlet. Fränt. Jag vet, det är funken. Nej, inte jag heller. Moppering på fältet. Ja, det var ju jävla coolt alltså. Med traktorn. Shit. Akta så inte hjulet sprängs. Som i GTA. När du gör för mycket donuts. Ja. Så gött det hade varit med donuts. Apropå det, gott folk. Vi tar en liten paus här. Man ska gå på toaletten och kissa. Ja, gott folk. Det har hänt lite saker här. Har du verkligen då? Ja, vi har stött på patrull. Okej. Okay. Det... Vad innebär det? Ja, du kan komma hit. Okej, okay, ja. Jag kommer. Stött på patrull. Ja, det är bara att teleportera dig med din lilla, du vet, tab-knapp där, så kommer du hit till den blå traktorn, så får vi se vad som har hänt här. Jaha, du är inte på fält. Jo, du är på fältet. Ja, det är bara till att teleportera sig till den blå traktorn. Ja, där kommer du. Ja. Nu ska vi se. Vad är det här? Det är... Vad har du gjort? Blandade maskiner i en och samma hög. Nej, jag skulle inte säga att jag har gjort så mycket. Det är... Men vem är det som har parkerat här då? Det... Nu kommer loss. Nej, det gjorde jag inte alls det. Det är ju frågan. Ja, det... Det vet inte jag. Ja, det är du. Nu står ju den där lite knasigt här. Kan du köra på den kanske? Alltså... Den, om jag kan köra på den. Så att den blir rätt, så att säga. Ja. Jag har ju frontloader, vet du. Ja, det har du faktiskt.
kan jag använda lite snabbt och hurtigt här. Ja, där ja. Så ja, snyggt. Alltså, du har sidopanelen inkopplad, men ratten har du inte kopplat in. Ja, sidopanelen tar jag faktiskt aldrig bort. Det är lite weird, men okej. Den är inte vägen. Åh, oh, herregud, vilken kaos. Ja, nej, men gott om folk. Vi har ju i alla fall sått... Eller jag säger, vi har nästan skördat det mesta nu. Mm, ja, jo, ja, det mesta är ju skördat. Över hälften är ju skördat. Ja. Och båda skördarna är ju på samma fält nu. Ja. Just det, hur mycket blev det? Det blev... har vi den då? Där. 25 000 liter med havre. 25 000 liter havre. Mm. Ja. Det är typ 30 000 liter mjöl. Ja, vi är inte och, jättelångt bort. Men det tog ju och inga... Och det blir 15 000 liter bröd. Det tog ju inte så lite tid som du trodde. Det tar jag länge. Jag vet faktiskt inte hur länge vi har hållit på här. Alldeles för länge. Alldeles för länge. Det här med att så och harvestera, det tar sån sjukt lång tid alltså. Vänta nu. Ja, ah, okej okay då, vi har det är en del kvar här. Mm, ja. Ja, mm, ja. Nej, det är ju det. Ja, det är det. Du ja, det sa ju... det mesta, men det är en del ja, kvar. Jag trodde jag såg fel. Ja, men du såg rätt. Ja, nej men vi fortsätter det här då. Grind is still going. Vi grindar vidare. Gott och folk, så återkommer vi om en stund. Ja, men välkommen tillbaka i vårvädret. Hej! Riktigt gött väder idag när man står och arbetar här på farmen. Vårväder i juli. Jajamän! Vi har tillverkat bröd, vi har tillverkat rapsolja, vi har tillverkat ull. Ja, vi har inte tillverkat. Vi har inte tillverkat ull. Vi har tillverkat kläder däremot. Kläder har vi tillverkat. Ja, det har vi gjort. Vi har så mycket pengar att inkassera just nu. Men ja, det blir det, men det är inte färdigt än, så vi måste ju vänta lite till. Men det är ett jävla väntande hela tiden. Ja, men nu är det bara en liten mellanlandning här för att alla outputs, utrutor är fulla. Ja, tänk fulla. Om du hade bara kunnat köpt en till sån här. Ja. För de pengarna som vi har. Och sen kopplat in ratten och startat av spel och så menar du. Ja. Ja, jag tror legit though att det skulle gå snabbare än se mig arbeta här. Ja, jo, det är möjligt. Men det är väl bra att du får lära dig också, tänker jag. Mannen, jag kan detta. Det kan du faktiskt inte. Du är jättedålig på att köra truck. Men vad i helvete säger du? Var ska du... Vad ska vi ta? Ska vi lasta... Nej, fan, vi kan inte lasta på allting. Jo, nej. Nej, men du, nej, för det säljs ju samma ruta. Vi måste ju ta det som ska säljas. I den årstiden, ja. Så var ska vi gissa på först? Jag tror ju faktiskt... Kläder eller bröd? Det blir nog bröd, tror jag. Det står bröd här borta, det står kläder här, det står rapsolja nere i oljeriet. Ja, jag tror det blir. Men du får ändå ta ut dem ur rutan, för annars så tillverkas det inget mer. Oljan. Brödet, kommer det bara två gånger här? Olja, bröd och kläder måste ut ur rutan, ja. Men där kan du lasta. Men ja, det är bara två tyvärr. Vad kan det tänkas bli här då? Ja, det är 7 pallar i storage. Ja. Alltså som kommer att dyka ut vart efter du plockar. Och sen kommer det att komma 7 till. Som inte, alltså det är inte gjort än. Men det kommer att göras med tiden. Ja. Kolla här nu. Snyggt. Då kan jag tala om här också att bröd ligger på 5,3 är ett bra pris på bröd. Jaha, vad ligger det på nu då? Ja, det vill vi nog inte veta. Nej. Det är 3,8. Ja, det är alltså inte 5,3 med andra ord. Nej, men det blir ganska mycket pengar på bara bröd. Det blir det ju. Det var lite där jag menar. Du kan ställa den ena pallen på den andra och sen ta 2. Jag är på väg med det nu faktiskt. Eller så kör du in i husväg. Jag är på väg att trycka in. Nej, där kom en till. Ja. Åh. Så där ja. Nej, oh, nej. Du fastnar i asen. Ja, as. As igen. Gud. Den ska man inte försöka bryta bort ifrån väggen. Nej, det är konstigt att inte det går dock. Det är ju ett spel. Ja, det borde ju gå. Ja, man kan ju tycka det.
Fan, de har så här, sånt här bröd som ser så gott ut i Levan. I här. Levan eller? Har du sett det? Vad håller jag på med? Barkisar. Ja, barkisar. Jag vet faktiskt inte. Kolla här får du säga. Det ser jättegott ut. Men vad fan är problemet med den jävla truckluften eller? Grekisk lantbröd är det. Du har tiltat. Tilta fram. Fram. Så. Nej. Nej, om de fastnar så där, sära på gafflarna. Bara, eller dra ihop dem lite grann, då släpper Gud. Det direkt. Släpper direkt. Ni som vet, ni vet. Skriv en kommentar om ni vet. Jag tittar. Ja. Ja, hela tiden. Nej. Fan är det? Låt gafflarna vara raka istället. Mannen. Kanske går fortare att ta en i taget. Här då. Nej. Ja. Nej, jag tror det skulle komma en till där, men det gjorde du inte. Det är du stod och väntade på. Jo, vad fan! Det är tre pallar kvar som kommer att dyka upp. Det skulle vara proffs där och så kom det ingenting, så det var lite pinsamt. Ja. Ja, men det är liksom en liten random tid. Det är inte exakt tid, känns det som. För det ibland verkar det som att det tar lite längre tid än andra gånger. Så där ja. Snyggt! Ja. Och sen åker du iväg utan att ha spänt fast det här. Så. Jag måste säga. Blir det här inte brödet jävligt blött nu? Jo, men det är surdegsbröd. Sunkigt. Så det gör inget. Ja, du menar så. Ja. För det är ju rätt sunkigt redan från början, tänker jag. Det är det faktiskt inte. Det var bara jag har ingen jävla aning om vad surdegsbröd är. Det låter bara förbannat äckligt. Mannen, surdeg, du är så liksom. Jävla... Jag gillar sötdegsbröd, det tycker jag är gott. Jag har en liten sån som jag brukar, variant, som alltså. Jag brukar mata ibland. Vad sa du? Sötdeg som jag brukar mata ibland. Det är ibland. Bara skitsnack faktiskt. Nej, det är faktiskt jag själv. Har du aldrig käkat någonting som är gjort på surdeg? Inte vad jag vet. Det kanske jag har gjort, men jag vet inte vad det är för Gud, något. Jag tycker synd men om det. Men surdeg, vem fan vill ha det? Alltså det är... Ja men... Ja fan, du har väl ätit massa saker som låter... Som är weird matlagningsprocess på. Inlagd sill, fy fan! Ja, det äter jag ju inte. Men gud, softis, vad fan är ditt problem? Jag blir triggad. Stekt strömming äter jag, inte inlagd sill. Ja, men... Jag har försökt. Varenda jul försöker jag och det går inte. Jag tror tänker faktiskt att i år kanske det är gott. Jag nej. Tror inte du försöker varenda jul. Tror du inte det? Nej, det tror jag inte. Inte varenda jul. Den som jag lyckades äta en bit, en hel bit av i alla fall, det var senapsill har jag för mig. Okej, var det för att den var söt eller smakade senap? Jag vet inte, jag gillar inte senap så det var lite konstigt. Ja, det är ju... Men du är så jävla konstig. Men det funkade. Två äckliga saker, det blev bra. Ja, men det är inte... Det är lite weird. Mat är inte äckligt, har jag sagt till dig. Nej, men i min mun är det där. Det är inte äckligt i någons mun. Alltså, det vet inte du. Det är det inte. Jo, det mat, är. Man ska ha respekt för mat. Inte surdeg. Och inte inlagd sill. Nej, nu lägger du av. tänk dig en god bit sill på en bit... Surdegsbröd, så jävla gött. Nybakad surdeg. Ta den här nu. Nu är det slut. Ja. Nej, men du ska inte åka härifrån. Ja, men det? Nej, men det kommer ju komma mer bröd innan fan vi ska sälja. Fan också! Jag hatar bröd! Så säger man inte! Nej, jag hatar inte bröd. Det är gott. Fortsätt med rapsoljan istället. Nej, men vi kan inte... Det här går inte, för vi är klara om 2 timmar i den här takten, Softies. Nej, det är ja, din takt, ja. Ja, min takt. Ja. Det är din takt eller otakt. Nej. Det är här är det, bakom dig. Rapsoljan är ju inte här, det är ju kläder här softis. Det här är ju kläder, du sa rapsolja sa du. Ja, men du ska ju inte lyssna på vad jag säger, utan på vad jag gör. Det gör på jag gör. Oftast aldrig kan jag säga. Nej, så du borde ju egentligen åkt hit direkt. Ja. Kan vi speeda upp tiden lite grann så vi slipper regnet i alla fall? Mannen, det är gött. Nej, det är inte gött. Det är deprimerande med regn när det har du varit är deprimerande. Ja, det är jag. När det har regnat så här länge. Du är deprimerad. Så! Nu, titta! Nu blev det jul också. Nu blev det jul igen. Ja. Mycket, mycket bättre väder. Hopp!
Jag tycker det är trevligare att ta såna här pallar när det faktiskt är två stycken framför varandra, så man kan göra så som du gjorde nu. Ja, jag med. Det är bara att ställa någonstans. Det får vi plocka på sen. Ja. Hade man sålt grejerna på olika ställen så hade man kunnat lastat allt direkt, men det är ju tyvärr inte så. Kan vi inte bara lasta allting på samma och sälja allting på samma gång? Ja, då hade vi lika kunnat autosälja, det blir samma sak. Ja. Fan, eftersom man inte får det bra priset. Så gött ändå. Ja, det har ju sina fördelar, men det har ju också sina nackdelar. Ja, det är som allt annat i livet. Ja. Men vad? Förutom bingo, lotto och vinster, det har bara fördelar. Vad är det här för problem? Problem! Ah. Snyggt. Är det marken som lutar eller varför? Ja, jag vet inte fan. Man ser otroligt plan ut här faktiskt. Helt otroligt plant ser ut att vara. Så jag vet faktiskt inte vad du gjorde där. Nej, jag vet ingen tror jag. Gör inget avancerat här nu. Jag gör inte avancerat här nu. Då kommer pallarna flyga iväg bara. Nej. Okej. Jag vill ju att de ska flyga iväg. Nej, nej. Och trucken landar på ett tak här någonstans. Det är kul. Och så titta fram lite. Åh, oh, titta! Kolla! Tilta! Tilta, ja, tilta där då! Ja, vad kul! Det går ju bra det här! Kan vi inte sätta två till uppe på? Mm, jo. Det borde du kunna göra. Och så lyfter man dem längst ner sen och då flyger man iväg. 100%! Eller så välter trucken för att den är alldeles för lätt. Ja. Det är något av det. Prova! Vi kan ju testa sen när det är dags att lasta dem här ifall det går att lyfta allihopa, men det kan jag inte tänka mig. Jag tror den skärper rätt rejält då. Oh. Har du samma spak till att tilta och höja och sänka? Ja. Aha. Det har jag på sidopanelen också. Därför så jag tiltar jämnt. Utan att det är meningen. Ja, det gör jag med. Oj. Annars hade man ju bara satt den rakt och låter den vara. Ja, exakt. Men det blir ju inte så. Nej. Jag funderar nästan på att binda om den bara för att slippa ha det så. Så där. Det är de två sista. Det är det faktiskt. Hur mycket rapsolja det var då. Det är 10 pallar. Plus de som redan är utan. Så 14 pallar. Det är sjukt svårt att tilta eller köra upp och ner med den här utan att tilta, kan jag säga. Ja. När det är på samma spak då, för då måste du köra 100% rakt med spaken. Det går ju inte. Nej, det är som att svänga i GTA utan att tuta. Ja, precis. Man måste göra båda. Det är bara igår inte. Nej. Det är mycket pengar här. Väldigt det är mycket pengar som sjukt bara mycket pengar. Ja, alltså de ligger ju och odlas. Hur många klädespallar var det? 7 tror jag. Ja, det är 200 000 då. Nej, 9. Var det 9? Ja. Det är ju nästan 300 000. Ja, det är gött. Det är bara kläder. Ja, det är gött. Plus det. Och de har vi ju liksom inte gjort någonting med. Nej. Idag. Det är ju allt annat vi har hållit på med. Så det är, men vi har gjort massa saker idag. Fan, vad pengar vi har dratt in idag egentligen. Eller jag har inte dratt in, men tillverkat. Vi har tillverkat pengar. Ja, kan man säga. Hur man tillverkar pengar? I GTA. Eller i GTA. Fast i Minecraft. Fast i farming. Nu tar vi oljan. Ja. De pallarna är inte så jäkla stora. Men de är tunga. Ja. Oh. De är jättesmå. Det är livet. Jag vill dra i pallarna, men det går inte. Dra det inte upp, i den. Det kommer upp en handsymbol här som om jag ska kunna dra. Sen bara, object too heavy, står det. Det är för fan, att den väger vänta, är det någon som 930 måste kilo. Prova det någon som dammsugare här, vänta. Hör du en dammsugare? Nej, jag hör en dammsugare utanför. Utanför? Ja, utanför mitt rum. Jaha. Oh, whippy, 13 år! Jag säger ju det att jag låter ung. Utanför mitt rum. Mamma! Mamma, dammsuger här utanför. Ja. Stör när du spelar. Ja, vad fan! Du sitter inne på ditt rum och spelar. Ja. Det var livet. Jag har aldrig haft ett sånt liv i sig. Nej, det har inte jag heller. Jag har aldrig haft sånt liv där jag bara satt inomhus och spelade på mitt rum. Det var inte riktigt nej. Tillåtet när jag var liten, kan jag säga. Nej, och sen hade jag inga tv heller när jag var liten i rummet.
I alla fall inte för mig var det inte tillåtet på det sättet. Vad ska jag göra med det här då? Ska jag bara flytta ut dem? Ja. Nej, inte för mig heller. Sen ville jag inte vara hemma någon gång. Jag var alltid ute. Fiska, ja. Klättrade i träd och gjorde roliga grejer. Jag var aldrig inne. Smällde, sprängdes grannens brevlåda med smällare. Och... Det har jag faktiskt aldrig gjort. Nej. Mycket skit jag har smält med smällare men aldrig en brevlåda. Red på grannens grisar och... Nej, syrran red på en av grannens hästar däremot. Ja, det är inte samma sak. Hon och kusinen klättrade in i hästhagen och tog på sin häst. Barbacka? Ja. Den är sjuk ändå. När de var små. Vågar man ens göra det? Ja, jag hade inte vågat göra det. Fast jag då kanske, men inte nu. Nu är jag ju gammal och förståndig. Du är gammal i alla fall. Ja. Och rädd. Ja. Det var jag inte då. Vänta nu, det här är de här rapsgrejerna. Det var ju de det var problem med sist, va? Nej, vi har väl inte manuell sålt rapsolja förut? Jo, det har vi gjort i ett avsnitt till och med. Jag säger att du är gammal. Var det första avsnittet då? Nej, det var typ för 4 avsnitt sedan. Alltså. Vi säljer all olja, tror jag den hette. Okej, okay. Ja, det har jag ingen minne av. Nej, men det är ingen som är förvånad. Hoppas så vi hade skoj. Det hade vi, jättekul. Ja, det var misstänkt det. 2 asstora trailers fulla med olja. En med rapsolja och en med... Körde vi solros då? Fan, vad det? Möjligtvis, för ja, det är ju antingen solros eller oliv. Och oliv lär inte ha varit. Nej, det var solros. Ja. Det kanske är någonting du skulle tycka var kul. Oliver eller vindruvor? Vindruvor tror jag faktiskt inte att jag skulle tycka är kul. Nej, oliver är precis samma sak. För det har vi ju testat en gång. Ja, ja, oliver är samma. Ja. Precis samma. Det här kommer bli lite spännande för du ställer dem på en vinkel här allihopa. Så vi ska ju plocka upp dem sen. Men kära någon då, hur många pallar har vi här? Jag sa ju att det var 14. Fy fan! Det är 15 kvar som ska tillverkas. Kan vi inte bara köra autosälj på dem? Nej. Aha. Nej, det går inte. Du kan ju inte ta hälften. Vilken nej, det går inte. Det blir ju liksom extasen bara förstörs. Ja, jag kan ju säga att det är ju ingen som får se detta avsnitt när vi säljer det här i alla fall. Nej, nej. Det blir en cliffhanger. Ja. Det får de se nästa gång. Det är bara det fortsätter att komma här. Det är därför de ska producera. Prenumerera. Producera gärna. Eller jag vill inte producera. Prenumerera gärna. Så att ni inte missar den stora försäljningen. Oj jävlar, ska det avsnittet döpas till det eller? Ja, och sen du ska stå så här på tumnagen och ha så här som en solfjäder med sedlar. Wow. Mm. Med riktiga pengar då eller? Ja, du kan fotokoppa in dem. För i sådana fall måste jag till banken och ta ett lån först. Ja, precis. Nej, det är okej med Photoshop faktiskt. Ah. Du kanske skulle köra in lite så här grills också. Vadå, guldtänder? Nej, diamant. Oj. Fin diamant kör folk med nu för tiden. Hur många, om man är riktigt cool. Hur många pallar har jag tagit ut nu? 6 stycken. Nej. Jo. Nej. Du har lagt det bort också. 8 då. 10 då? Ja, 10 med de där. Så det är de där 4 kvar som är kvar där nu då? Japp. Sen är det tomt där inne. Vi har 7 pallar bröd kvar. 15 pallar olja. Gud. Och typ par 3 stycken med... Okej, lite mer. Det är ett par med kläder. Men det hinner inte bli så många. Undrar hur mycket pengar vi tjänar i nästa avsnitt? Väldigt mycket. Jag skulle lysa på det. Ja, väldigt mycket. Men, gott folk. Jag tror att cliffhangern är från och med nu. Ja, det tror jag med. Det tror jag med. Glöm nu inte producera. Prenumerera. Nej, sluta med det här. Är det bländande? Sluta med det här, jag blir ju... Får epileptiska anfall. Du vet att det är en grej. Det står jag spelar nu för tiden. Att det är blinkande lampor i spelet så att man kan, för de som kan lätt få epileptiska anfall. Vad spelar du för partyspel? Nej, det står i alla Ubisoft-spel bara nog. För det, jag tror att det är en friendly warning bara. Ja, det är en sån grej de har och bara alltid skriva det. Ja, vad fan händer nu? Det är ju schysst ändå. Och sen någon som har epilepsi bara, nej jag kan inte spela det här.
Och sen har de bara skrivit det bara för att och så här. Nej, men jag tror att, nej, men jag tror att det är en sån säkerhetsfråga typ så här. Vi vill inte bestämma. Ja, precis, typ som kaffemuggarna i McDonald's i USA. Det här innehåller het vätska. Ja, men lite så typ. Du får så inte jävla dumt. På mikron i USA, du får inte mikra katten och såna saker. Ja, ät inte batterier. Nej. Ja. Ja, det är möjligt att det är faktiskt. Men skitsamma, gott om folk, glöm inte prenumerera, kommentera och kika in i nästa avsnitt som kommer här imorgon. Så får vi se vad som blir på schemat där och då. Spännande. Ja, lite spännande faktiskt. Ha det gött nu. Hej då.